Barbara? Och vad har haken då? Hallå? Varför ringer du mig alltid från okänt nummer? Ja, men för att jag har inget ork upp. Det spelar väl ingen roll varför jag har okänt nummer igen. Ja, jag vet varför du gör det. Ja, men skitsamma. Vi ska inte diskutera det. Men vad har haken? Du ställer en fråga. Vad har hakan? Vad pratar du om? Du vill lämna tillbaka telefonnumren nu plötsligt. Varför? Absolut, ta den. Bara betala för din telefon, jag vill inte ha den längre. Varför nu? Och varför kunde du inte göra det tidigare? Ja, varför inte? Ja, det måste ju finnas en förklaring till det. Nej, ingen. Ingen förklaring överhuvudtaget heller, utan det är... Nej. Så att det finns som sagt var ingen anledning för att du bara liksom lämna tillbaka dem helt apropå sådär. Först så vill du ha ensam vårdnad och sen så säger du att du ska lämna tillbaka telefonnummer. Jag är lite konfunderad, därför ringer. Ja, men nu vet du. Nej, jag vet inte, för att det är så dubbla budskap. Va? Först, jag har ju föreslagit tidigare att vi ska försöka förlikas på något sätt. Va? Men om du först säger att du ska enligt vårdnad av ungarna och sen så säger du nästa andetag att du får tillbaka ditt telefonnummer. Så att det är jag inte riktigt begriper. Vad menar du? Jag behöver inte den längre. Vad sa du? Du kan ta dem. Du kan ta dem. Ja, men då får du väl skriva över dem i sådana fall om du tycker det. Absolut. Nej, men de skickar papper. Jag vet inte på dig, på din mamma. På din mamma. Ja, det funkar. Men då måste du betala av telefonen också. Jaha, är det som är hållhaken eller? Nej, det är inte håll. Det är din telefon. Du har tagit den. Tänk inte betala telefonen. Jaha, okej. Det är din telefon. Vad vänder där? Vill du ha allt så ta allt. Inte bara det som är fint och... Jag har alla papper. Nej, men så det... Fyll du i pappren så kan du väl du göra lika bra som mig eller? Ska jag skicka till dig först eller? Nej, du ska skicka med... Gå till din mamma till sälja butik. Fixa allt det här så. Skicka till mig sen. Och så har ni fixat det. Så har du dina båda telefoner. Både den... Vad är grejen med enskild vårdnad nu då? Va? Vad är grejen med enskild vårdnad nu då? Grejen? Vad menar du med det? Ja, du vill ha det. Du har ansökt om det. Ja, det gjorde jag. Jag förstår inte riktigt varför. Vet du varför? Därför att jag är väldigt trött på allt som du säger om mig. Hur elak jag är. Då har vi tredje part som kommer att avgöra vem är verkligen så dålig i det hela. Eftersom jag är trött på det. Jag orkar inte lyssna att jag är obermark. Att vad var det sista du skrev? Att jag tvättar, att jag har mixtrat i våra barn hjärnor. Att jag tvättar deras sätt att tänka på. Jag gör inte det. Det är därför det är väldigt viktigt. Du sa att jag har tagit hand om socialen, att de är också under att jag härskar också. Så nu är det familjerätten som tar hand om det. är en helt annan grej. Och då vill jag att eftersom de sätter en ordentlig utredning. Och då vill jag att det är de som avgör. Va? Nej, familjerätten är något annat. Socialen är något annat. Familjerätten är något annat. Jaha, så det här ska gå till familjerätten nu? Bara så att jag är med på ja. Har de inte ringt dig? Nej, det är ingen som har ringt mig. Du ska träffa dem. Jaha. Ja, nej, jag har inte fått något besked någonstans. Jag bara funderar på hur du tänker. Och jag tänker precis det, eftersom jag är väldigt, väldigt trött på att du går och pratar skit om mig som mamma, att jag har tagit barn ifrån dig och så vidare. Så det här är bara... Det har du mer eller mindre tycker jag, för att jag vill vara far till barnen. Lyssna. Ja, det är därför jag sa till dig. Därför behöver vi familjerätten och deras syn på det som hände. Ja. Jag tycker inte jag mår väldigt dåligt av det som du håller på. Som du pratar till andra människor. Att du blandar dig i flygvärnen och så massor med andra människor. Jag vill inte ha det där. Jo, men vadå? Vad har hon med saken att göra? Hon har inte blandat sig i det där. Jo. Och så har jag bevis på. SMS till mig, SMS till Ida.
Okej. Polisanmälan på henne. Gånger 2. För att det är precis det här. Ja, men Kontakt med psykologer på grund av det. Du sa ju så här något fel på henne. Vad är det för fel på henne egentligen? Berätta det. På vem? Ja, du sa ju att vänta, jag får citera dig. Vem som helst men inte hon. Och så pratar du om... Ja, men någon Det är inget fel. Jag vill inte prata om henne. Det ja, är men jag vill ju veta det. För att jag vill ju faktiskt reda ut situationen. Det är därför jag frågar dig. Nej, du behöver inte. Jag tänker inte svara på den här frågan. För det spelar in alla våra samtal och det vill jag inte. Ja. Sen klistrar, du mixtrar och gör så det blir helt annorlunda. Jag tänker absolut inte svara på det. Det är inget fel på din flickvän. Hon är säkert fantastiskt bra. Och så behåll det så. Jo. Jag vill inte blanda mig. Det enda som jag bad dig om, att hon sa inte prata med mina barn, att mina barn inte blandar sig i. Det gjorde hon. Och det är inte okej, det tycker alla. Du vet om det här rättegången går till rätt tillväga och jag får del av vårdnaden, så kommer det säkert komma ett tillfälle då hon kanske träffar våra barn. Ja, om de vill. Men ja, jag tror säkert inte hon har något emot sig, nej. Vem? Det tar vi sen. Ja, men jag vill gärna veta vad som gäller. För att, snälla du, jag vill ju försöka på rätt sida på det hela. Du gör ju saker och ting som gör att jag inte riktigt vet. Som jag sa till dig, dubbla budskap. Och det är det som... Nej, men du gjorde Bosse. Det är lite din taktik. Det var också dubbla. Det är din taktik, Bosse. Nej, det... Ja. Så vi får se. Blir det gemensamma vårdnad så? Absolut. Då säger jag att jag var så dålig. Att jag var så dålig mamma och så. Och då tar vi det från den. Sen nu väntar vi på vad säger familjerätten och hur det kommer att gå till. Nej, jag tänkte ju faktiskt jul snart. Ja. Är det inte mer Ja, men du gillar inte jul. Du gillar inte jul så du alltid. Men det har väl ingen betydelse vad jag gillar eller inte gillar. Det är frågan om jag kunde få träffa barnen på jul på något sätt. Du måste prata med familjerätten eftersom jag kan inte prata med familjerätten. Snälla, du vet ju mycket väl hur det där fungerar ju. Nej. För mig fungerar det utmärkt. Ja, de gör ju precis som du säger i Feminist-Sverige. Lyssna på mig. Det är inte sant eftersom... Jag struntar i familjerätten just nu. Jag frågar dig. Det är därför jag behöver familjerätten eftersom du frågar mig. Dina barn vill inte träffa dig. Sist Ida träffade dig, då slog du hennes pojkvän. Det tycker jag inte att det är okej. Och hon har väldigt kunnat bearbeta det. Hennes pojkvän hoppar på mig först. Nej. Och för det andra så har jag försökt att förlikas med grabben, men han verkar inte svara på tilltal. Nej, du hotade honom. Nej, jag har försökt prata med honom. Jag skickade meddelande till honom och sagt, snälla, du kan prata om det här. Han ville inte göra det, så då slog men varje gång du träffar dina barn så händer väldigt magiska saker. Sist när du träffade Freja så kom polisen hit. Och då ville du ta oss härifrån. Med en kontrakt. Du ville ta oss därifrån, dina barn, mig härifrån och sätta dig hit med din flickvän. Sen, det andra, sen sista gången när Ida såg dig, så var det precis när du slog hennes pojkvän. Så jag fattar inte vad... slagit honom. Du har slagit honom, Bosse. Alltså... Så då frågar jag dig, varför ska de träffa dig? För varje gång när de träffar dig händer saker. Sen vill du kasta ut oss härifrån. Man gör inte så med sina barn. Kanske för att de har en sådan inställning när de träffar mig. Att när de träffar mig så tror de att jag hade ingen inställning. Nej, eftersom de råkade hittills. Jag vill ju gärna kunna ha kontakt med mina barn på något sätt. Det är därför vi går igenom den här processen. Så du inte hoppar på mig. Förstår du vad jag menar? Då tredje personen ska hjälpa oss. Hur blir det familjerätten? De ska hjälpa oss för att du ska få det som du vill. Så du kan inte hoppa hela tiden på mig och berätta för hela radio. Precis när vi satt med din mamma, så var det också det att... Lyssna, du har lyckats plocka ner den här sidan och jag har inte ens satt upp den igen. Och jag struntar i det. Vilken sida? Ja, den här YouTube-kanalen. Du hade ju lyckats anmäla den och den åkte ju ner och jag har inte brytt mig om den så mycket mer sen dess. Jag struntar i det. Det var kanske överirat. Det var ju... Ja, det var ju för att det råkade bli så. Det var inte meningen att skulle vi prata om det. Det var ju för att gäster råkade lämna skit efter sig.
Ja, och då hoppade du på mig tillsammans med din flickvän. Nej, jag gjorde Du kallade inte mig det. psykon, kraken, att jag ska dö, att vi ska bryta Man huvudet av mig. säger saker och ting Bosse, till det är varandra. allt. Men Nej, det märker är du allt att jag försöker hela. hitta en förlikning nu istället? Det finns Om inte det förlikning. finns någon... Sist hotade du mig Om det att jag finns ska ett säga sätt... ifrån om du inte får Om det bilen finns... tillbaka. Jag frågar inte om någon bil, jag hotar inte. Jag ställer en fråga till dig. Finns det en möjlighet att komma fram till en förlikning på något sätt, du och jag? Vad är det? Sist när jag sa, vilken förlikning menar du? Vad sa du till mig? Det första ska du skriva bilen på morsan. Det andra ska du göra det. Ja, men det står ju Ni bara där lämnade och mig. samlar Ni damm, lämnade Barbara, det vet du. Ni lämnade mig med Vet du vilket... 100 000 räkning på värmepannan. Och båda två skriker högt att det är vi som äger huset. Lyssna nu. Det är som fan jävla husägare. Det är golvet som går upp och börjar ruttna. Och ni är så jävla ägare. Du sitter här och bråkar om det här när du istället skulle tjäna pengar. Nej, inte det här med Det här är inte narcissistiskt, ingen utan det här är gaslighting. realistiskt. Nej, det är narcissistiskt. Sluta med gaslighting, jag vill inte ha det där. Ja, men... Jag kommer inte att tjäna pengar med dig. Och jag Det är har inte aldrig gjort det, och jag frågan vill att inte tjäna, det är göra inte frågan att tjäna pengar med mig. Det är frågan att det finns resurser som man kan ta tillvara på. Du har Ja, men det sina slutar att jag måste resurser. väl köpa en ny bil istället för den där. Och då måste det bli en merkostnad. Det är bara dumt. Och du använder inte bilen. Och vi kan komma överens. Men hur då? Du har inte Vi får inte körkort. komma överens. Du har inte en körkort. På väg dit raka vägen. Jag ringer dig för att jag tror att det kanske finns en chans att komma överens. Därför jag pratar med dig. Komma överens om vad då? Det finns en bil som står still där vi kan dela på Nej. den. De står stilla. Nu står det inte stilla. Ja, men för att använda ditt språk, vad använder du bilen till? Jag ska inte vara lika grov som du när du sa det där. Jag kräver inga resultat. Vad använder du bilen till idag? Olika saker. Jag behöver inte förklara för dig. Du förklarar det inte för mig heller. Vad du använder bilen till. Så många månader. Ja, men, Jag frågade inte. ja, men förstår inte du att det måste finnas en helhetsstruktur om man ska få någon saker till att fungera? Men du säger till att saker till hänger i luften istället för att de blir exekverade. De hänger inte i luften. Jag säger själv stilla. Den här räkningen kommer kronofogden att jaga mig. Jag tror inte Håkan kommer att göra det. Så jag får att sälja bilen. Att kronofogden tar det. Och redan, jag dumma saker Bosse du och din mamma. Men fortsätt med det. Ni gör sig själva jobbtjänst. Istället att ni började hota mig. Berätta vem som äger vad. Det var det första som gjorde ni. Båda två. Jävla ägare plötsligt. Jag skiter i vem som äger vad. Och du vet exakt det där, Bosse. Ja, men ledsen, vad har du förslag istället då? Du kan mig och vet att jag skiter. Men nej, är du lika människa som alla andra. Kan du vara konsekvent och säga vad du vill åstadkomma istället för att säga vad du tycker? Nej, igen. Nej, jag ställer en fråga. Igen. Ditt nästa steg, vad har du en idé? Ett förslag? Jag frågar ett förslag. Jag har inga förslag med det. Ja, men det gäller mig. Jag kan lösa hela situationen. Jesus Christ. Det går inte. Och så säger du till alla att det inte är mig det går inte att prata. Men jag ställer konkreta frågor till dig just nu. Nej, du får inte... Jag vet inte, det finns ingenting. Ja, men det är en konkret fråga. Vad har du för förslag? Var inte det inte en konkret fråga, eller? Nej, men då väntar vi på. Vad har du för förslag? Jag har ju redan sagt det där för förslag. Du måste få sätta bilen i drift. Att jag ska skriva bilen på din mamma? Nej. Nej, men det första förslaget är att se till att bilen kan tjäna pengar, generera pengar. Ja, det gör inte. Nej, jag tror inte på det. Det är vad du tror på. Skiter jag fullständigt i, Bosse. Du kan dela din tro med din flickvän, men inte med mig. Det intresserar mig inte alls. Nu pratar jag med dig. Vad du jag tror pratar inte på. med henne just nu, okej? Jag pratar med dig. Jag frågar vad har du för Jag vill inte veta vad du tror. Det enda som du vill göra är att du ska sluta anklaga mig att jag håller barnen borta från dig. Ja, men det så börjar jag jag familjerätten eftersom det är de som hjälpte mig att fixa det här. Kan jag träffa barnen imorgon? Nej. Men du säger eftersom de vill inte. Nej, jag tror inte det är de som inte vill faktiskt. Eller? Det är precis därför har du med familjerätten att göra, Bosse. Jag tror att du faktiskt har kanske
kanske sagt ett annat ord till dem som inte riktigt stämmer överens med vem jag är. Bosse, lyssna på. Du har sagt till andra människor hemska saker om mig som inte stämmer alls. Lyssna, vi är ju alla människor, vi har alla fel och jag har försökt att rätta till mina misstag de senaste månaderna har jag jobbat väldigt hårt på det. Jag vet att jag har gjort en massa fel. Jag vet att jag har gjort en massa fel. På vilket sätt har du... Ja, men hur ska jag kunna förklara det för dig i ett samtal via telefon på en skramlig tunnelbana när du absolut inte vill ha någon kommunikation med mig? Och igen, Bosse, den artistiska grejen. Nej, men det kräver väl lite andra omständigheter för att vi ska kunna diskutera det. Lyssna, vad vill du reparera, Bosse? Vad vill du ställa till? Jag vill inte reparera över någonting. Jag behöver få kontakt med mina barn. Jag vet, men då kallar man inte deras mamma på en stor public site, Bosse. Men snälla, det här var ju i augusti, september någon gång. Nu! Den sista bilden har jag gjort på min egen hemsida som du har tagit över. Jag har inte sett något på din hemsida. Jo, du har skrivit, Bosse. Och det vet du. Jag har bara sagt att den är nedstängd tills du vågar orka förhandla. Nej, jag ska visa dig. Du behöver inte visa jag har dokumenterat allt. Det finns ingenting på din hemsida som inte stämmer överens. Det enda som jag har gjort med den just nu är avstängd. Och jag kan sätta igång den på telefonen här om du vill. Jag vill inte. Nej, du ser. Och då kan du inte anklaga mig för att det inte fungerar. För att jag vill att det ska fungera, men du vill ju inte själv att din sida ska fungera. Du vill ju inte att det ska fungera. Varenda gång jag säger, ja men vi återställer det, vi kommer överens om saker och ting. Eftersom du vill ha någonting istället. Nej, absolut inte. Ja, jag kan ställa om det, men det ska vara admin. Kommunikation är inte bra. Och jag vill ha bilen, det finns ingen kommunikation med dig. Du ljuger. Och jag litar inte på dig. Och ingen i hela Stockholm vill samarbeta med dig, Bosse. Ja, men det är bra. För jag får hemska telefoner som några människor som är skyldig pengar. Ja, men varför går du inte det gamla numret för? Du ska skriva det är därför vi... Ja, det ska jag göra. Jättegärna. Slipper utsätta barnen för det här. Jag vet att det finns en massa gamla saker och ting som är ihop med de här telefonnumren som inte barnen ska lyssna på. Lägg av. Lägg av. Det är hennes pappa. Det berättar lite om dig själv. Jo, men att människor ringer och skriker om pengar. Ja, men du som är mamma, du gav henne telefonnumret. Lägg av. Om. Ja, då hon kan få min telefonnummer och det kommer aldrig att hända. Det enda som kan hända är dig. Ja, men det var ju du som gav henne telefonnumret, eller hur? Jo, eftersom jag trodde att du är deras pappa. Och pappor gör inte sånt. Ja, men jag har ju gjort eller hur? Pappor gör inte sånt. Och häller ketchup på andra killar. Jo, men varför i helsike gav du henne telefonnumret då? Ja, varför inte? För att bevisa att jag håller människan? Nej, jag visste inte, för jag berättade det för mig. Jag visste att du har såna kompisar. Men du, då ska inte du ge barnet mitt telefonnummer om du... Lägg av! Jag lägger på. Nej, snälla. Om du fortsätter så lägger jag på. Eftersom jag har inte gjort något fel. Okej. Så att du menar att jag ska klandras för att jag har dåliga kontakter, men du har inget ansvar? Inte klandra, du ska få din telefon tillbaka. Inte klandra. Ingen klandra dig, jag vill bara att du tar den. Ja, jag tar den hemskt gärna för att det har haft så många år. Den andra också, ta den bara. Jättebra. Kan du tänka dig att försöka hitta, kanske hjälpa mig med en liten grej till om du ändå orkar? Va? Jag har gjort den andra iPhone 5 också. Och kan nästan ska bad Ida att släppa den här från iCloud. Den är från vad sa du? Kan du be henne dra bort den där från hitta min mobil på hennes konto på iPhone? Har Anastasia igen Idas mobil? Anastasia... Du bara ger bort mina mobiler? Lyssna nu, Ida slog sönder den här. Den här som du fick var i bitar. Och Ida slog sönder den andra telefonen. Du har inte fixat. Jag har fixat den andra också. Jag skulle hemskt gärna vilja att vi kunde få igång den där. Kan du göra med den tjänsten? Och be Ida gå in på hennes konto och bara ta bort den gamla iPhone 5 från kontot så att vi kan använda den. Kan du göra det till mig? Som en god vilja. Så det kostar ingenting. Allt det hon behöver göra, gå in på sitt konto och bara ta bort den telefonen. Ja, att lämna mig med 100% i räkning. Om jag har någon tanke att göra det.
Alltså allt som är så mycket jävla helvete och värdelösa helvete. Lyssna Barbara, vi gör med byteshandel och jag sätter igång. Nej, jag ska ge dig. Det är ingen byteshandel. Du ska få den här telefonen. Ja. Det är ingen byteshandel. Jag kräver ingenting. Ta telefonen. Är det okej? Det enda som jag kräver är att du ska betala av resten. That's it. Se till att den här femman blir släppt ikväll. Kan du göra det, tror du? Ja, nej. Ja, vi får se. Ja, när hon kommer hem då. Vi får se. Ja, när hon kommer hem. Hon är inte hemma så ofta antagligen. Men Lyssna på mig. Det spelar ingen roll. Men jag vet inte. Jag garanterar inte att jag gör det. Efter allt som har hänt. Efter allt som vi har utsatt oss för. Jag vet inte. Om jag har så god vilja. Och då menar jag allvar. Om du vill lösa konflikter så måste du väl hjälpa till du också. Du löser inga konflikter. Du skapar konflikter. Nej, jag sitter och pratar med dig lugnt och sakligt och försöker hitta en lösning på problemet. Nej, du försöker att jag gör någonting som du vill. Nej, men jag kan... Ja, du har ett förslag att vad ska bilen, vad ska det? Vi pratar inte om bilen. Jag sa bara försöka hitta ett sätt att tjäna pengar på bilen tillsammans. Det var allt jag sa. Jag har inte sagt... Nej, vi ska inte tjäna pengar tillsammans. Du ska tjäna pengar med din familj och jag tjänar pengar på mitt sätt. Du och jag har inget gemensamt med dig eller såna grejer. Nej, men... Och du kommer aldrig att göra det. Varför lyssnar du inte på Jag vill inte att du förknippar dig med... Du kan förknippa dig med Barbabag. Du kan göra vad du vill, Bosse. Eftersom det är redan kört för den delen. Ja, men jag behöver inte ditt varumärke. Men jag vill inte att du säger någonting. Jag vet att det var jag som hjälpte skapade det där med namnet. Vi tyckte nog om det båda två den gången. Och jag vill inte ha äran för det eller någonting sånt. Utan det enda som jag vill att det ska gå bra för dig. Och du ska kunna tjäna pengar. Lägg av! Och jag kan... Lägg av! Så fort jag har lagt på luren här. Lyssna. Jag lägger på. Om du inte slutar ljuda. Vänta. Så fort Det jag har som du lagt har på gjort luren. hittills, gör tvärtom. Jag lägger på luren. Kan jag få byta till den sajten som början så det såg ut som ni gjorde innan. Och så tar jag bort den här tråkiga texten så står det kontakta med admin. Vill att jag gör det? Ja. Är det okej? Vad vill du ha för det? Ja, men jag sa ju det. Du ber Ida att fixa mobilen. Jag vet inte. Så är det klart sen. Jag vet inte. Jag ska diskutera med... Jag vet inte. Jag vet inte. Du ger bort den telefonen som jag har köpt för du det är ofattbart. Den här telefonen var bara skrot. Jag har bytt det mesta i den också. Jaha, absolut. Hon slog sönder den telefonen för att få en ny. Det är ofattbart att din flickvän har telefonen som jag har betalat för. Du har telefonen som jag betalar fortfarande för. Det är ofattbart. Läget är som det är. Ni kan inte vuxna. Barbara, läget är som läget är. Min målsättning är att försöka se till att läget börjar fungera igen. Ja, vad jag säger till dig. det gör det. Ja, då bestämmer vi så här att vi försöker att göra en byteshandel ikväll, okej? Nej, vi bestämmer ingenting. Jag måste tänka på saker. Och framförallt diskutera det med Ida. Lyssna du, jag kan från den här mobiltelefonen sätta igång din hemsida så att den fungerar som den var innan. Och jag lovar att jag gör det. Nej, du har redan smutskastat den. Jag vet inte om det. Nej, jag har inte smutskastat den. Det enda jag har sagt att den är nedstängd och då kontaktar administrator. Det är ingenting fel. Du ska gå igenom din lag som du hade. Gå igenom den här lagen. Den är bortplockad för fan, Barbara. Nej, människor har det fortfarande. Skickar bilder till Ida. Är det Idas pappa? Vet du hur det känns? Det är klart den skrattar åt henne. Att du vill inte att det ska fungera. 50-åriga pappa går och kastar ketchup med flickvännen bakom ryggen. Barbara, du vill inte det ska fungera. Och du säger att du vill gå nära barnen. Du fattar inte vad de går igenom. Lyssna nu, jag försöker se till att det här börjar fungera igen, förstår du? Och jag frågar dig... Men vad ska fungera, Bosse? Det kommer inte att fungera, Bosse. Vi måste göra det bästa situationen. Vi måste göra det bästa situationen. Jag försöker berätta för dig. Och det innebär att vi måste göra några kompromisser. Vi får se. Jag vet inte om du vill kompromissa med dig. Jag litar inte på dig. Nej, men jag sätter igång den här sidan. Så fort jag har lagt på luren så sätter jag igång den här sidan åt. Okej? Jag gör det. Du behöver inte sätta på. Nej. Eftersom du ljuger. Jag har varit på min admin sida
Och det är nerplockat, det är avstängt, det är grejer som jag kan inte göra. Lägg av. Men snälla jag du Barbara, inte. du bad mig att göra en massa saker på den här sidan. Och jag gjorde så gott jag kunde. Och sen så upptäckte jag att det går in någon amatör och täcker sönder. Lägg av! Där till Lägg standardfunktioner. Lägg Det är klart jag blir ledsen då. Jag orkar inte gå, det är så mycket lögn här. Jag har lagt till en massa... Du gjorde det för att göra det här innebär att man lägger till en massa olika extra funktioner på sidan som du hade. Och så plötsligt kommer Lägg dit. av. Så är de bortplockade. Nu har du haft någon där. Eller så har du gjort det själv. Jag vet inte. Du struntar ju samma men... Massor. Ingen annan. Människor bara väntar att komma till den här sidan och plocka bort grejerna. Vänta att plocka bort grejerna. Och du var tvungen att blockera precis dig. Eller hur? Snälla Barbara, du får sluta bort mig som admin. Det vet du. Det är konstigt att det är bara du som är admin. Nej. Det är sätta på allt, överallt. Jo, och det vet jag. Du kan ljuga för din mamma, Bosse. Du kan lura henne, men lurar du inte längre. Jag kan det och jag vet vad du har gjort med min dator, med bilderna, med allt som du har gjort. Har du gjort något med din dator? Jag kan inte ta bilder från dem. Vad har jag gjort för dag med datorn, hörde? Vad är mina bilder? Vilka jävla bilder? Alla bilder som du gjorde med modeller och så vidare. Där var back. Så är alla bilder, filmer som du skulle lägga på. Den lilla dosan som du har tagit. Jaha, precis. Nej. Men det har jag säkert någonstans. Om du har dem så kan du få dem om de har försvunnit för dig. Det är inga problem. Jag har dem här. Vill du ha dem? Men du vill ha någonting istället? Nej. Du kan få dem. Jag visste inte om de var försvunnit en gång. Skitsnack, Bosse. Du får en länk av mig imorgon så du kan plocka hem dem till dig. Ja, tidigare hade jag också det. Nej, men du får den igen. Okej, då säger vi så. Vad vill du? Jag vill inte ha något för det, okej? Jag vill inte få kohandla med det överhuvudtaget. Jag har sagt att jag behöver ha just nu.